Jag ska hälla upp julmusten i glasen, det är alltså ett blindtest. Vi har 3 personer som väntar här utanför dörren för att komma in och provsmaka dessa fantastiska julens drycker. Så, följ med på ett äventyr bland Ekerös bästa julmust. Jag är ganska säker på att jag kommer sätta den här 4. Ja, vilken är din favoritjulmust? Apotekarnas. Den kommer jag känna igen. Att dricka julmust på julafton är ju som att äta ärtsoppa med pannkakor på torsdagen. Men det ska bli gott! Man är ju lite törstig nu. Ja, men det smakar knappt julmust. Det här är förra årets julmust. Men den smakar inte så mycket heller. Den var söt. Det är liksom inget festligt utseende på det. Nej, inga bubblor, inte så mycket smak, avslagen. På en skala 1-5 får den 1. Man känner ju redan på lukten att det är apotekarnas. Ja, alltså man gör faktiskt det. Mm. Det är sanningen. Fast det här smakar inte apotekarna. Den luktar ju, men den var inte god, tycker jag. Nej, det är inte det. Man får en, jag tycker den var helt okej. Jag kan ge den en 3. En 2. Oh. Ja. Här har vi den. Ja. Mm. Där känner man ju mycket mer krydda, tycker jag. Jo, men det är... Håller sig ja, alltså kolsyran finns verkligen där på ett helt annat sätt. Men känner inte på eftersmaken att det här så... Det här lämnar bara en härlighet efter sig. Mm. Det är sörnet. Mm. Okej, nästa. 4. 4 poäng. Ja, det var 4-5. Men det här ser nästan lite mörkare ut. Man glömde inte lukta på dem. Eller hur? Okej. Okay. Nej, nej, det här var inte god. Alltså, näst bäst. Nummer 1, det är apotekarens. Nej! Va? Nej. Gud vad roligt! Nej. Ja, då sluta sälj den apotekarens, för att den var skitäcklig. Den var inte alls god. Det är helt sjukt. Ja, det är det faktiskt. Ja, det här känns inte kul alls. Matilda, hur känns det här? Jag har alltid känt. Nej men kolla, vad kul att prata! Coop är som näst bäst. Ja, så kan det vara. Men alltså, jag bryr mig inte riktigt om någonting längre. Jag vill bara veta vilken som är nummer 3. Ja. Nummer 3 kommer från... ICA. Nej, hur känns det nu då? Man känner sig lite naken. Ja, men det känns sjukt att ett julmusttest kan frambringa så otroligt mycket känslor. Hela mitt liv har jag bara tyckt om. Alltså jag har verkligen vägrat att köpa någon annan. Jag blir arg om någon, för folk som har druckit med 5 apotekarnas.